Tjena, då ska det bli lite jävla LOL Yamaha. Den heter då Yamaha B405 heter den här modellen då. Det är en väldigt trevlig modell, ser ut så här då, lite dammig kanske då, men den är väldigt speciell. Det finns ingen reverb i den här då, med fjädel och sådär då, men den är väldigt speciell modell. Fast jag hade två stycken förut, jag skänkte bort den då, så att förut så nu ska det bli lite gärna musik på den här, tänkte jag då. Så man kan placera den här, komma lite intressant där då. Jag kan få den på den så här.